Hej! Max Persson här på mspgolf.se och välkommen till vår nya videoserie där vi analyserar tittarsvingar som blir inskickade till oss. Vi försöker hjälpa våra tittare att bli bättre golfspelare. Vi drar igång med absolut första avsnittet nu med detsamma. Förhoppningen att den här nya idén ska bli lite populär, att det helt enkelt ger dig möjligheten att vara med, få hjälp med din golf, med just dina problem. Och det enda du behöver göra för att vara med, det är att filma din sving från down the line, från CaddyView och skicka in till info@mxpgolf.se med en beskrivning på vad som är ditt stora problem upplever du. Så har du en chans att vara med i framtida avsnitt, precis som Erik har gjort, och det är Eriks sving vi ska titta på idag. Erik, som du ser framför dig nu, är en ganska atletisk person skulle jag beskriva honom som av det jag ser på svingen. Vi har en ganska atletisk uppställning, det vill säga vi har inga problem att luta oss fram över bollen, vi har inga problem egentligen med någonting. Det ser ut som väldigt mycket kraft i hans rörelse kommer ifrån överkroppen, och det är just också det som han beskriver som sitt problem, att han svingar gärna väldigt mycket med överkropp och armar och väldigt lite med höften. Erik har också ett problem att han slår ganska högt, och de här två brukar ärligt talat hänga ihop lite grann. Du kanske har sett min video där som kallas det viktigaste en golfspelare behöver lära sig, där vi pratar väldigt mycket om vilken inverkan en dålig höftrörelse, det vill säga att om jag roterar bakåt, vilken inverkan det har på bollflykt bland annat. Och vi ska kika lite grann på vad vi kan göra för Erik för att han ska slå bollen lite bättre. Så vi fortsätter att titta down the line, så ser vi att Erik har som sagt en ganska atletisk uppställning. Men en sak man ganska fort kan reagera på, det är hur långt bak hans rumpa är, det så att hans rumpa pekar ut ganska långt bakom sina hälar. För mig som har varit med ett tag och sett en hel del golfsvingar brukar det här betyda en sak. Det betyder att man har väldigt mycket vikt långt bak på foten. Man har väldigt mycket vikt på hälarna med andra ord. Det skulle vi kanske vilja göra någonting åt. Eftersom om får jag ha en drömposition där jag har vikten, så är det ungefär mitt på foten. Eller kanske till och med lite framför mitten på foten. Om jag står långt bak så kommer det hämna hela underkroppen. Jag har inte så mycket rörlighet i höft eller knän eller fotleder om jag står och lutar mig på hälarna medan jag svingar. Och det är precis vad det ser ut som att Erik gör, och vi kommer komma tillbaka där ganska snart. Tittar vi på Eriks baksving är den väldigt bra. Han har en rörelse som är ganska, den är lång, men den är ganska, vad ska vi kalla den, behindrad i underkroppen. Han har ju inte särskilt mycket rörelse i den här delen av kroppen, utan han har väldigt mycket rörelse i överdelen av kroppen istället och tar ut rörelsen där. Så han måste ha en ganska bra separation mellan över- och underkropp, precis som en bra rörlighet i överkroppen. Tar vi sen ner honom när han påbörjar nedsvingen, ser vi att han gärna glider lite framåt, vilket är bra. Att armarna kommer ner, och precis som han själv beskriver, det är väldigt mycket armar och överkropp som ligger bakom hela slaget. Byter vi sen till en caddy view, så ser vi också att det finns en väldig tendens att göra vad som kallas en flip eller en early release, det beror lite på vad man tycker, men i alla fall en flip eller en scoop eller en early release för att nå bollen helt enkelt, som ett resultat av att höften inte riktigt har rört sig. Så om vi kan få dit höften kommer vi troligtvis kunna få bort den här early releasen eller den här scoopen, vilket i sin tur skapar de här höga bollbanorna. Och som troligtvis kommer också döda en hel del kraft. Så om vi kan gå ifrån väldigt lite höftrörelse till mer höftrörelse, kommer troligtvis att skopen att försvinna. Och vi kommer troligtvis få en bättre bollflykt, mer kraft framåt i bollen, vilket alla troligtvis vill ha. Så vad hade då jag gjort om jag hade haft Erik framför mig? Jag hade gjort en absolut första grej, och det är att bredda hans stans lite grann. Ser vi honom ifrån caddyview, det vill säga rakt framifrån, så kan man se att han är ganska smalt, har ganska smalt mellan sina fötter. Och smalt mellan fötterna och en lite rörlighet i höften går inte så bra i min värld. Vill vi ha mer rörlighet i höften, gärna bredda lite grann. Och jag brukar prata axelbrett, det vill säga ungefär utsidan på axlarna ska vara mitt uppe på foten. Och för det skulle Erik innebära att han behöver flytta ut sina fötter ganska mycket för att få lite stabilare grund och en bättre möjlighet att använda höften. Så där hade jag börjat. Ser vi sen till själva rörelsen, så ser vi att när Erik svingar idag så har han en ganska bra böjda ben när han börjar sin sving, men när han svingar bak, eftersom han inte roterar höften, så reser han sina ben. Han behåller vinkeln i överkroppen, så han håller sig över bollen. Men han reser benen där någonstans. Så när han väl kommer upp på toppen av baksvingen, så finns det liksom ingen benböj kvar. Det finns nästan ingen rotation. Och vad har vi gjort då? Då har vi rest alltihop. Och att då kunna på något sätt rotera framåt och för den delen nå ner till bollen, då har vi en utmaning som heter dugen. Och det är ofta därifrån vi kommer se den här rörelsen för att nå bollen överhuvudtaget. Så vi behöver på något vis förbättra
enligt rotation bakåt, vilket i sin tur troligtvis kommer hjälpa honom att inte resa så mycket på knän eller ben eller vad vi nu vill kalla det. Ett ganska enkelt sätt att se det här annars, och det vi gör på Erik helt enkelt, det är, att det är vad som kallas en falsk rotation. Vad det här innebär helt enkelt, när jag svingar bak försöker jag aktivt behålla min höft stilla, vilket gör att de här, alltså mina knän, knappt rör sig, höften rör sig inte så mycket, utan det är bara överkroppen som rör sig. Jag skulle vilja göra sådär för att komma betydligt längre, och eftersom knäna är direkt anslutning till min höft så kommer jag, om jag roterar höften mer, så ser du att mitt vänstra knä går mer framåt, mitt högra knä går mer bakåt, för det är där jag har rotationen. Jämför min topposition med den som Erik har just nu, där vi knappt ser det vänstra knät. Där hade jag börjat försöka få till den här rotationen i höften. Att sätta honom i en bättre position på toppen, för på så vis kunna slå igenom hela slaget framåt. Så en bredare stans, en bättre rotation upp på toppen, det vill säga att vi verkligen roterar höften, inte bara roterar överkroppen och lyfter på armarna, för att helt enkelt kunna sätta sin situation där höften helt plötsligt kan även gå framåt, rotera framåt och slå bollen. Så att Erik, ganska enkelt, bredda stansen, försök att verkligen ha känslan av att du roterar bak höften, ha gärna känslan av att ditt främre knä går framåt, ditt bakre knä går bakåt, känn att höften roterar bak. Och härifrån tror jag att du inte kommer ha några svårigheter att bara slå igenom slaget. Så Erik, kan du få till en bättre rotation bak, verkligen vara med hela kroppen här borta, kommer du ha lättare för att verkligen jobba med höften framåt, få med den i hela svingen och på så vis kanske komma åt bollen lite lättare, slippa den här skopen istället, komma fram över bollen som du säkert vet att vi gärna vill göra för en bättre bollträff, och få ner bollbanan framförallt. Det är det jag ser som det absolut största problemet. Jag tror du har mycket kraft att hämta om vi kan få en bättre träff och helt enkelt få ner bollbanan och inte skopa upp den i luften så där mycket. Där hade vi vårt första avsnitt av den nya serien när vi hjälper Erik att spela lite bättre golf och koll på den där höftrotationen för att så vi slår bättre slag med hela kroppen framåt, vilket jag verkligen tror kan hjälpa honom enormt mycket i framtiden. Vi har som sagt jättegärna vad du tycker om den här serien. Om det är någonting du skulle vilja se annorlunda, någonting du har feedback på, hör av dig till oss genom sociala medier, kommentarerna här eller genom hemsidan mxpgolf.se. Så länge får jag tacka så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt!